Filmen du just såg var min 303 som jag köpte 1990 för 500 kronor. Och det var ju på den här tiden som ja, man kunde köpa den för en 500 och man kunde köpa 808 för kanske 2000 spänn. Och 909, ja den var nog inte mycket dyrare än. Jag låg där runt om pengarna, runt 2000 spänn. Idag så inbringar ju de tre maskinerna tillsammans kanske runt en 75 000 spänn. Ja, faktiskt betydligt mycket mer än vad det någonsin har kostat. Anledningen till den här lilla filmsnutten jag spelade in, det var för att jag skulle sälja den. Och jag har sålt den också. Och det var mest för att visa att allting fungerar som det skulle. Och då gör jag en liten film så där bara så att köparen känner sig trygg. Och framförallt att jag kan känna mig trygg när jag har sålt den och visa att den fungerar precis som den skulle. Idag, den 3 mars, eftersom vi har kört 808-dagen, 909-dagen och nu då 303-dagen också. Jag vet inte hur känd den är, men i alla fall tänkte jag visa lite här med den 303 som jag äger idag. Den riktiga 303-an, den har jag haft ända fram till nu, alltså nyligen. Den såldes här i våras 2018. Så det är först nu egentligen som den här är ja, som jag inte äger en riktig 303. Men jag köpte den här i alla fall ändå när den kom, när det nu var. Ja, alltså 303, det är lite lustigt. Vad är det som är speciellt med den? Jag spelar man på det här. Ja, så låter det ju som vad som helst. Magin kommer när man sätter ihop en liten pattern på den. Så den får spela rätt notlängder och även ha sin glide. Och sen då när man ruckar på de här naturligtvis. Ja, ni kommer fatta direkt här. Jag trycker play så lyssnar vi. Ja, det låter ju helt enkelt superfett. Och jag måste säga att jag tycker de har gjort det riktigt bra med de här nya maskinerna. Det kanske inte är exakt. Och nu har vi gått igenom TR-808 i augusti och 909 i september. Och nu här i mars då så kör vi ett litet varv på den här 303, eller som den här heter då TB3. Det finns även en TB03 som ser ut mer som ja, den gamla riktiga 303 i den här boutique-serien då. Men jag köpte aldrig den. Och faktum är att den här är till salu, eller kanske redan är såld för länge sedan när ni ser det här klippet. Jag jobbar bara sagt med mjukvara idag. Det har blivit så. Och alla såna här grejer då blir överflödiga. Och jag har alltså ljuden i andra burkar i datorn. Och det ligger tillräckligt nära i min värld. Och när man vet lite om hur man ska skruva med EQ och kompressorer och sånt där, ja, det hamnar så snarlikt så att jag tror inte det är någon som kommer att ringa hem och säga, du, varför använder du inte en riktig, utan varför var det den här kopian? Eller andra pluggar då, liknande. Nej, de har gjort det här bra, de här företagen som har reproducerat grejerna. Vi kör en sista liten sväng här på någonting, så säger vi tack för denna dag, 3 mars 303-dagen då, om man vill skoja lite grann. Ja. Yo.